Hej allesammans och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Här har jag en annan orm med mig idag. Och det här är också en trynsnok. Samma som den där svartvitrödrandiga som jag visade som heter Tricolor. Eller som var då en trynsnok Tricolor. Men det här är en albino. Och hon heter Queenie. Men det är inte Queenie jag ska prata om idag. Det är inte ens trynsnok jag ska prata om idag. Utan mitt ämne för idag är... Jag får väldigt mycket förfrågningar kring folk som har ormskräck eller ormfobi eller liksom allmänt obehag med ormar. Och det är jättemånga som frågar mig hur man ska gå tillväga för att antingen bli av med sin skräck eller fobi eller hur man liksom ska bli mer bekväm med ormar. Och jag tänkte att det är det jag ska prata om idag. Att hur kan man på bästa sätt kanske bli lite mer bekväm i närheten av ormar. Och jag har också med mig en liten orm idag. För jag tänker att de ska kolla på det här. Det är liksom det här är det som är första steget i vad jag kommer att berätta. Som är min metod. Och ni kommer säkert höra massa olika metoder. Och det finns massa olika metoder. Men det här är min metod. Det här är det som jag har sett har funkat på andra människor. Och ja, det är helt enkelt bara mitt sätt att arbeta. Så jag tänker att jag har med mig en orm i dagens avsnitt så att man kan börja med att klara av och kolla på en video där en orm är med. Och min metod går ut i flera steg. Och någonting som är jätteviktigt för er att tänka på nu är att det finns ingen tidsram. Det finns ingen tidsbegränsning på när man ska gå från ena steget till det andra. Utan det här är någonting som ni helt själva får känna efter när ni är bekväma och mogna för det. Så det jag börjar med att rekommendera är att börja med att försöka titta på bilder på ormar. Eller då titta på videos på ormar. När du känner att du har kommit så långt i dig själv att du ändå är bekväm med att känna att nej men det funkar, jag klarar av att kolla på videos, jag klarar av att kolla på bilder. Då skulle jag rekommendera att nästa steg är att kolla, har jag någon zoobutik i närheten som har ormar? Känner jag någon bekant eller någon som känner någon som har ormar? Där det finns möjlighet för mig att kanske komma och kolla på dem fast på liksom behörigt avstånd eller på det avstånd man känner sig mest bekväm med. Och jag kommer just nu bara till exempel använda, vi säger en zoobutik eller en vän eller en bekant som arbetsmetod just nu. Det finns säkert många andra sätt man kan kolla på ormar i verkligheten på avstånd. Så att vi säger då att du tar dig till en zoobutik eller vi säger att du tar dig hem till den här personen hemma som har ormar. Då väljer du att gå in i det rummet där det finns en orm eller flera ormar kanske i terrarium. Och du väljer att gå så långt där du känner dig bekväm med att stå på avstånd och titta på dem. Och det här kommer du få fortsätta göra. Tanken är att du ska fortsätta att gå in i det här rummet om det krävs bara på första besöket första gången eller om du måste göra det 10 gånger, 20 gånger. Det finns liksom ingen prestation i det här utan det här är fortfarande individuellt. Men tanken är att du som slutsteg med det här andra steget är att du ska kunna komma ormen så nära så att du liksom står vid terrariet och tittar in i terrariet på ormen. Och det kan ju då hända att du måste komma tillbaka flera gånger och våga dig lite längre fram. Lite längre fram och lite längre fram. Det, som sagt, det är helt individuellt det här. Och steg nummer 3 efter det här. Det är ju då att jag kan inte lova att alla zoobutiker eller den här bekanta som ni känner kommer att tillåta att till exempel vilja ta ut ormen. Så att steg 3 är att titta på den så här när någon står och håller den i verkligheten. Det finns absolut zoobutiker som går med på det här. Det finns zoobutiker som vill liksom hjälpa andra människor med att komma över ett obehag eller en ormrädsla. Och det finns absolut privatpersoner som till exempel jag själv som jättegärna vill det. För att jag då som lever med reptiler, jag som lever i reptilvärlden, jag vill väl självklart att det ska bli mer accepterat i samhället med ormar. Jag vill väl självklart att ju fler människor som är bekväma med ormar, desto bättre för mig bara som reptilägare och som tänker
framöver starta en verksamhet med avel. Och det är klart att du vill liksom ha möjlighet att sälja så många som det går av det jag har tänkt att avla på. Och lite tror jag ändå är samma sak i djurbutiker. Att de som ändå säljer ormar, det är väl självklart att ju fler man kan nå ut till som ändå kommer och liksom självmant vill bota en ormrädsla eller en ormfobi, att om det finns en chans för dem att bli mer bekväma kring ormar, om det finns en chans att någon kanske till och med säger att jag skulle vilja äga en orm någon gång men just nu är jag för rädd, det är väl klart att som zoobutik också att man vill, vad säger man, främja det här, att man såklart vill hjälpa med det här. Men absolut så förstår jag att det finns privatpersoner och det finns zoobutiker som kanske inte kommer tycka att de är bekväma med det. De kanske tycker att det blir en påfrestan för djuret, en stress för djuret. För absolut, skulle det ränna in folk var och varannan dag, liksom tiotals personer om dagen som ska plocka fram ormar hela tiden. Det är klart, det fattar jag ju. Men jag tänker väl inte att det kanske sker så mycket. Om inte annat, har man en zoobutik så kanske man kan anordna en sån dag till exempel, eller vad man kallar det för, ormrädslans dag eller ormens dag. Och så är det kanske de här människorna som skulle vilja se på en orm på nära håll så här, där de har en dag där de visar upp. Alltså jag bara brainstormar lite här nu mitt i allt. Men det vi kommer fram till är att tredje steget är att någon ska kunna ta ut en orm och du ska kunna stå på avstånd och kolla på den. Och det är återigen helt individuellt hur nära man vågar stå. Och det är helt individuellt om man behöver göra den här processen flera gånger om. Man kanske inte behöver gå varje dag, för man får också tänka på, kan man plocka ut ormar varje dag? Jag skulle inte rekommendera det. Men kanske en gång i veckan skulle absolut gå. Och sen då steg 4. Det är ju att våga ta det så långt fram så att du skulle kunna våga bara behöver inte stryka den helt på ett håll. Det räcker bara att du vågar komma fram och pop, och tänk på att liksom inte så, utan men det brukar man inte göra heller när man är ormrädd, men man brukar vara nästan så att man knappt ens tar på det. Men tanken är ju att steg 4 ska vara att du vågar och göra en beröring på ormen. Och sen återigen så utvecklar man det här steget i att allt från en tap till att stryka den till att förhoppningsvis en dag, det ultimata steget av alla steg, att själv våga hålla i ormen. Så att det är lite så jag använder mig av en metod. Jag kan säga att jag har spindelfobi och jag har jobbat i säkert halva mitt liv med min fobi. Så att, som jag säger, det här är ju jätteindividuellt hur lång tid man tar på sig för att komma över något. Eller man kanske aldrig kommer så långt som man kommer över det, men man kanske blir mer accepterande eller mer behaglig med det. Och jag har kommit så långt att jag kan idag stå och titta på en spindel igenom sitt terrarium och jag kan stå ganska nära terrariet. Det är där jag är liksom, på det steget. Jag är absolut inte redo för att ta på en spindel. Och jag märker att jag har fortfarande svårigheter med att om någon plockar fram en spindel så här. Och jag ska stå i samma rum där de har tagit ut. Det är där liksom, att där märker jag hur min gräns går. Den pendlar mellan försöka övervinna rädsla och extrem panik inombords liksom. Så att jag är på det steget och som sagt, jag har tagit mig halva mitt liv, så jag har tagit mig väldigt många år. Så att jag kanske aldrig någonsin blir så bekväm med spindlar så att jag kan röra vid en spindel och hålla en spindel eller äga en spindel. Och det är helt okej. Jag tycker bara att det är så otroligt strångt och det är så otroligt modigt att veta att man har ett obehag eller en fobi och våga gå emot den. Så att det är därför jag vill dela med mig av det här. Och sen vill jag ge en jätte big heads up. Det är inte säkert, jag hoppas ju att om ni kommer till en zoobutik eller till en privatperson att de talar om det här innan. Men det är inte säkert de tänker på det, för att ibland är det, för oss kan det vara en sån självklarhet som sysslar med ormar och reptiler. Men jag vill då till er som aldrig har rört vid en orm och tänker ta det här steget att röra vid en orm, gå aldrig direkt mot huvudet och ta.
Utan när du ska börja ta på en orm, försök hitta någonstans själva kroppen, mitten på ormen. Inte heller svansen. Ormar kan vara väldigt känsliga vid sin svans. För vid svansen sitter deras kloak. Och deras kloak, det är liksom, där sitter deras könsorgan och där kissar de och där bajsar de. De kan vara liksom lite, de kan vara lite, vad heter det? Ja, de är lite försiktiga med det, eller inte försiktiga, fel ord. Ja, de gillar inte i alla fall när man går på svansen. Förlåt, jag inte kom på ordet just nu. Nu känner jag bara att jag tappar allting. Och sen gillar de inte, majoritet av ormar, när du kommer fram med handen eller fingret direkt mot huvudet. De är oftast väldigt känsliga. Just det, de är känsliga vid svansen. Så var det. Och de är också väldigt känsliga direkt mot huvudet. Finns absolut de ormar som man kan klappa direkt på huvudet. Men du kan aldrig veta vilken orm det är. Och du, så att, som sagt, min rekommendation är att stå någon så här och håller ormen för dig, så försök att kolla liksom och ta någonstans här. Försök att ta någonstans där du ser den större delen av kroppen, eller liksom i mitten av kroppen. Där är det som mest safe att ta på en orm och klappa en orm utan att riskera att den på något sätt skulle agera hastigt eller stressigt eller kanske till och med ett utfall. Som sagt, det är också individuellt med ormar och individuellt med arter och så vidare. Så ja, jag hoppas att det här kanske hjälpte. Jag hoppas att det här hjälpte att vara en del i någons process i att, som sagt, vilja kanske komma över sitt obehag med ormar. Eller bara komma en liten bit längre med acceptansen för dem. Ha det fint allesammans, hejdå!